börjar i det här jobbet som lärling, då börjar man som tvålpojke. Och då får man till uppgift att tvåla innan gesällen eller mästaren sätter igång. Så då ska det vara väl tvålat och fint. Och den mest världsberömde tvålpojken, fast det var en flicka. Det var ju filmskådespelerskan. Och nu glömde jag vad hon hette. Ja, det lägger vi väl till sen då. Vi lägger till det sen. Och då hade man, när jag började jobbet någon gång i slutet på 50-talet, det här är en tvålskumsapparat. Så hade man en tvålkopp så här. Så. Och sen så vevade man här. Ut kom då varmt, fint, mjukt lödder. Och då använde man det till att tvåla med. Så tvålar man då, och det skulle göras noggrant och med omsorg. Att mjuka upp skägget så det blir lättare att raka sen. Och när man skulle raka så fanns det då tre olika sorters knivar att välja på. Dels en skålslipad som var den mest använda. Sen fanns det en halvfransk och en fransk. Ja, vad är det för skillnad då? Ja, det är den skålslipade kan man säga. Den är skålad. Ja. De andra är mer som kilar. Okej. Okay. Ja. Så skulle man då lära sig att slipa en rak kniv. Vilket ju inte är världens lättaste. Då hade man en sån här slipsten. Och då ruggar man upp stenen först. Så när man håller på så här så bildas det liksom en pasta här. Som är en slippasta. Så. Sen gäller det att slipa kniven. Du vet, det måste vara mycket vasst för honom. Ja. Och det tar tid att lära sig de rätta handgreppen. Ja. Men det går till så här. Så gör man. Så du vänder den och tar från båda sidorna? Man gör så här. Ja, just det. När man nu slipar och slipar så bildas det. Äggen blev ju väldigt vass, men det blev någonting som kallas för råägg. Och den råäggen, den tar man bort genom att använda en strigel. Det är en strigel. Till strigeln finns vissa pasta och grejer som man smörjer på emellan. När den börjar bli för torr, strigeln. Och då gäller det att, så här gör man. Ja, du vänder samma som på stenen alltså? Så. Ja. Det tar tid att få in handgreppet. Ja. Då har man en grövre sida här på stenen. Ja. Men så vänder man på den. Och men då, kör du mot eller med äggen liksom? Mot äggen? Nej, med äggen. Nej, annars skär jag ju tusen. Ja, jag måste ju och fråga. Och det har ju hänt att jag har fått väldigt utskällning för att jag har. Ja. Hur gammal var du när du gjorde det här första gången? 15-16. Ja. Då gjorde man misstag. Alltså, här gäller det, som du ser här, ja, att man vänder den. Ja. Gör man så så skär man sönder strigeln. Och det var inte trevligt. Nej, det tror så, jag. Så först på den grövre sidan där och sen på lädersidan. Okej. Okay. Så detta är handgrepp som sitter kvar. Nu används ju en annan typ av rakknivar. Där man sätter i ett löst blad helt enkelt. Så man slipper ifrån hela den här just det. Som en parentes kan jag tala om. Detta här är en av de första rakhyvlarna som någonsin kom. Den är patenterad
i Amerika år 1900. Pengar. Ja. Då fick jag av en gammal sjöman. När vi talar om slipa så hade man ju då på den tiden när jag lärde skärslipare som det var ju det var trevliga gossar de här, men de tyckte inte om att arbeta regelbundet eller så. Och de var i regel ganska glada för brännvin och så. Och de jobbade till det så att de hade fått ihop så mycket de behövde. De körde runt till fruar, det var ju hemmafruar och så. Och då knackade de på och frågade om fru ville ha någonting slipat. Och då gick hon och hämtade några knivar och så slipade han. Han hade en bock där som han satte under. Där. Sen trampade han där och då hade han ordnat med remmar och grejer som gick upp till slipstenen där. Så då satt han på sin cykel och slipade knivar så. Jag lärde ju känna en del av de här gossarna. För de, eftersom de gick till fruarna i trakten här så fick de ju försöka att se något sån här anständiga ut. Så ofta blev det ju att de kom in och på salongen här och försökte snacka sig till en billig rakning eller klippning och så. Eftersom jag var lärling så satte min far mig på det här. Kan du träna på honom? Så det var bra. Den mest, jag lärde känna tre stycken. Det är ju ett yrke som är borta nu, men han som hette Hörby Ernst, han var väldigt social och trevlig och satt gärna och pratade länge här. Så sa jag till honom, du Ernst, var har du dina grejer och så? Jag menar, du har väl en fast bostad eller... Nej, mina grejer, de har jag ju på cykeln, sa han. Men har du ingen adress? Nej, jag har inte haft någon adress sen jag låg vid kavalleriet nere i Ystad. Sen har jag inte haft någon adress. Och om man tittar här så har han ju en liten väska där. Där hade han sina tillhörigheter. Det var hans hela jordiska del. Otroligt, otroligt. Ja. Vilket årtal kan det här vara? Jag talar nu om slutet på 50-talet. Ja. De var ju... om inte alkoholister så var de ju glada för brännvin och sådär. Och det gick ju vilda historier om de drack rödsprit. Rödsprit, det är ju, det går ju att dricka. Men det är ju... där, på den tiden använde man ett kräkmedel som heter kolekvint. Som man hade blandat i för att det smakar hemskt. Men man kunde filtrera bort detta genom att hälla rödspriten genom ett par skivor med grovt bröd. Och då försvann det värsta smaken. Så det gick alltid att lösa på något sätt. Men hur betalar han för sitt rakande här då? Ibland betalar han reducerat. Kan du ta lite på nackhåren här? Liksom så här. Ja, så kunde man få en krona eller så. Ja. När vi nu talar om slipningar och sånt så frisörerna i gamla tider, ända sedan medeltiden fanns det fanns någonting som hette bardskärare. Bard, det kommer från tyskan och betyder skägg. De var alltså, de utbildades och användes av armén och flottan och de utbildades helt hantverksmässigt, alltså att till olika saker. Dra ut tänder till exempel. Lägga om sår. Och de fick också en viss utbildning i att amputera.
Det här fältskär, det blev alltså en militär titel. Och företrädesvis var det ju då frisörer som besatte de här tjänsterna. Och en av dem, det var min förebild, barberare Persson. Det låter bekant. Han står där. Just det. Han hade fått utbildning som fältskär vid regementet i Ystad. Och han var vida känd för att kunna dra ut tänder. Även svåra fall fixade han smärtfritt. Hur han bara såg ut, det vet jag inte. Själva den militära titeln fältskär, den avskaffades 1859. Sen fanns det inte det längre. Men vi talar om frisörer och så, så det här är frisörernas yrkesemblem. Detta är taget från grekiska antiken. Detta är, föreställer fågel Fenix som bränner upp sig själv vart 500 år och stiger upp ur askan. Pånutfödd med nya fina fjädrar. Vilken bra symbol för att fixa till håret och skägget. Ja. Så man kommer ut ur salongen helt ny. Precis, det är själva grundtanken. Du berättar någonting. Skylten ni har utanför, ja, just det, ingången här. Det är en sax och så var det någonting mer. Ja, precis det. Det är ju då alltså ett bäcken som man höll till när man drog ut tänder och sådana saker som rann blod och sånt som kunde spela. Okay. Så enkelt är det. Det var inte någon tvålkopp eller så. Okej, så man behövde inte den när man har raklödder på. Så. Nej. Utan det var bara mot blod och tand. Det var. Kom du på vad hon hette, den här bästa tvålpojken? Greta Garbo. Greta Garbo, hon började sin karriär som tvålflicka på en herrsalong i Stockholm. Innan hon blev upptäckt. Det är väl den mest berömda tvål. Oj, oj, oj.